Det här är Börssurr. Men jag förstår, hur ska vi göra nu då? Ska vi börja med... Vi ska börja med att prata om någonting som gör att man blir liksom sugen på att vara med. Exakt. Jag vill prata om det attraktiva med det osexiga. När det gäller placeringar. Och jag ska prata om veckans osexigaste placering, nämligen SUS eller Surgical Science, som blev veckans krasch. Alphabet förstås, veckans AI-raket. Och så Black Friday. Nu kör vi. Detta är Börssurr. Henrik Mittelman är i Frankrike, Gabriel Mellqvist sitter på jobbet i studion. Det är Thanksgiving när vi spelar in det här. Jag ska snart slänga in en kalkon i ugnen. När du lyssnar är det Black Friday och Thule-familjen har vaknat till liv, eller hur Henrik Mittelman? Ja, jag tror det. Det kommer köpas många kalkoner, åtminstone i USA. Annars får man ju säga att den amerikanska konsumenten mår rätt risigt. Alltså, titta på konsumentförtroendet, ned, detaljhandeln, usel. Så att vi är tacksamma och glada för att du håller uppe åtminstone delar av de amerikanska traditionerna i Sverige med din kalkon. Kalkonen har i alla fall blivit lite billigare i USA just i år, även om Thanksgiving-måltiden delvis blir dyrare av andra matvaror. Men visst är den amerikanska konsumenten pressad. Så är det. Men Walmart lyckades komma med en stark rapport. Jag tror att den här nedväxlingstrenden verkar leva på börsen. Att den som lyckas erbjuda prisvärt och billigt går bra. Abercrombie & Fitch var också en av veckans stora raketer, upp 37% efter sin rapport. Säljer någon slags lyxigare JC Jeans märke som är börsnoterat. Ja, har du inte varit inne på deras butiker? Jo, det är fruktansvärt. Första gången jag gick in så hade ju den manliga butiksbiträdena bara överkropp. De var så här vältränade. Och det stinker parfym och rökelse och det är hög musik. Man känner sig jättegammal när man jag tror att det har blivit bättre och ändrats lite på senare tid. Men jag hör din klagan, helt klart. Man känner sig verkligen sjukt gammal när man är där inne. Jag sitter här och läser dina råd till kommunikatörer från förra veckans Finansmagasinet. Ja, vad roligt att du läser den. Håller inte med punkt 9. Om blankare attackerar, gör inget, säg inget, bli inte arg, försök att bara sälja mer. Ja, men du tycker bara att då ska de vara med i börslunch och skrika och vara lite aggressiva. Nej, det ska de inte, för då gör man ju bort sig, men man ska ju åtminstone bemöta kritik sakligt och trevligt och tacka för synpunkterna. Det ska man alltid göra när man får kritik. Ja, men det kan man göra. Men däremot, det jag vänder mig emot är ju de här som blir arga. Att hur kan ni få för er att blanka vår fina aktie? Vi som gör det så bra, och sen så är man liksom aggressiv. Ja, det utsöndrar hängivenhet men inte trygghet, skulle jag säga. Lite så. Jag har faktiskt lite blanka spaningar med idag, om du ursäktar. Jag var ju på väg till London förra gången vi pratade. Jag har sedan dess varit i London. Och det var okej och det var bra. Jag har många spaningar, men den som har med blankningen att göra var vår kollega Kelly Connellin. Hon var på en blankningskonferens kan man säga som heter Zone Investment Conference och lyssnade på en massa case, både långa och korta. Intressant där var att Brummer & Partners medverkade, en blankare därifrån som pratade om bone support, ganska allvarliga anklagelser, antydde att det skulle finnas någon slags oegentligheter i det här caset. Jag har intervjuat Mark Hiley som driver analysfirman The Analyst som skriver både korta och långa analyser. Han sa att han har följt bone support länge. Han har varit på konferensen och de hade lyssnat på det här anförandet. Han vill inte säga det rakt ut, men jag tror att de har haft en kort på bone support tidigare. Däremot tror jag inte att de har liksom någon... Jag har själv inte sett några uppgifter om oegentligheter. Jag känner inte till några sådana. Jag tror att deras resonemang handlade om att aktien var högt värderad. Vi ska lyssna på en kortis därifrån. How strong is the clinical evidence? I think he also talked some more about the accounting, the FDA approvals, the reimbursement codes. So, it was one which I guess was like a really, really hot stock for a while. Got to a very, very high valuation and a very high market cap. The stock's halved, and now there's obviously some debate about
how big can the market be, and can there be competition? And I think that's the exciting thing about the Swedish market, right? There's always a hot stock. There's a lot of innovation. There's a lot of growth. But then, if that stops, often these companies attract attention from the short side. Men annars, BONESUPPORT kan man tycka olika om, men annars går ju hälsovård jättebra. AstraZeneca är ju upp 60% på ett år här för mig. Ja, plötsligt händer det. Vi har ju pratat och efterlyst den här uppgången inom hälso- och sjukvårdssektorn under lång tid. Plötsligt händer det och då vänder det. Och nu har det gått väldigt bra under ett par månader. För de allra flesta utom för Novo Nordisk, vars aktiekurs ju svänger något sådant. Helt otroligt hur det fortsätter gå dåligt för Novo Nordisk på ett anmärkningsvärt sätt. Christer Linde hade rätt när han sa att dåliga nyheter verkar hålla i sig sådana här forna hjältar. Astra upp 30% på 6 månader, 22% på ett år, ska jag korrigera tidigare siffra. Medan Novo Nordisk är ned i år, är den nu ned 52%, på 6 månader 34% och på 3 månader 14%. Och den senaste månaden är den ned nästan 9%. Å andra sidan SUS då, apropå hälsovård, Surgical Science, som har varit lite av en förvaltarfavorit. Många gillar den, den har kommit ner väldigt, väldigt mycket. Och alltså flera duktiga förvaltare, till och med Elin Wiker gillade det här bolaget. Men häromdagen så kom ett pressmeddelande sent på kvällen. Det var lite svårläst. Det var ett letter of intent som inte hade blivit en avsiktsförklaring, som inte hade blivit en riktig order. Och det skulle belasta, jag tror det var en 60 miljoners post man flaggade för det här pressmeddelandet. Det är ett litet bolag i och för sig, men summan i sig meriterar ju inte ett börsfall på, jag tror det var 60% på en dag. Alla bara kräktes ur den. Profilerade investerare som har varit storägare sedan notering kastade ut den här aktien. TIN-fonder åkte på en riktig käftsmäll förstås. Ja, och de har haft det tufft under flera år nu, får man säga. Så är det, de har på många av de här. Jag tror att Case också hade handlat den här aktien. Jag törs inte säga det säkert, men många kloka gjorde det. Anmärkningsvärt att det kan gå så himla illa. Jag antar att man gav upp förtroendet för att det ska lossna i den här aktien. Men det är jobbigt för ett sånt bolag som du kallar SUS, som är så beroende av en gigantkund. Ja. Och jag tänker att det för en osökt in på större investeringsperspektiv. Att jag tror att vi generellt är alldeles för exponerade mot enskilda händelser. Alltså folk har för få aktier eller för lite riskspridning. Alltså min hatkärlek till ETF-erna. Men vad är det för hatkärlek? Det är väl bara kärlekskärlek? Du älskar ETFer. Ja, men jag älskar ETFer på det viset att jag tycker det är fantastiskt för den enskilda individen. Jag tycker du ska ha ETFer. Jag tycker alla som lyssnar ska ha ETFer. Jag har ETFer. Men jag tycker att det finns någonting olustigt i ETFerna i den bemärkelsen att det är ingen som riktigt tar ansvar för bolagsstyrningen. Och då blir det den där typen av galenskaper som vi ser i USA med vd som får extrema löner och så vidare. Men jag vet inte. Som privatperson så är det klart att det är fantastiskt att bygga upp en ETF-portfölj. Kul i det korta, dumt i det långa perspektivet. Som så många saker här i livet. Det är som... Kanske det. Det var filosofiskt. Ja, men jag är filosofiskt. Nvidia är ju ett sånt bolag som är väldigt beroende av 4, 5, 6 kunder. Ett fåtal stora hyperscalers som helt dominerar inköpslistan och också finansierar den. Det har vi tjatat mycket om, men den här veckans AI-spaning är väl ändå att Alphabet plötsligt har den bästa AI-modellen och hur snabbt det kan skifta. Det säger ju någonting om risken för en AI-bubbla. Även om fenomenet består så kan det plötsligt vara någon helt annan. Inte OpenAI utan nu är det Alphabet. Nästa vecka kanske det är X och Grok eller kineserna och DeepSeek som är bäst. Eller så är det så att det blir industribolag, klassiska industribolag, som blir de stora vinnarna på AI. Igår var jag på ett möte med en man som har grundat ett bolag som hjälper säljare att AI-fiera hela verksamheten. Så man kan om du sitter som säljare på ett industribolag, och så har du 1 miljon olika mejlkonversationer med olika potentiella eller existerande kunder.
då kan man med hjälp av deras programvara så kan man liksom formulera mejl på ett helt annat sätt. Och han är såklart biased eftersom han ville sälja sina tjänster, den här mannen. Men att det underlättar hela den processen. Och plötsligt kanske det visar sig att det är ett litet industribolag som är den stora vinnaren på AI-revolutionen. Hoppas det blir en svensk entreprenör som kan starta en välgörande stiftelse som finansierar en tv-kanal, ett magasin och en bokutgivning. Tror du om det? Alltså du menar ännu en privatfinansierad public service? Blankningen fortsätter upp i Lux, alltså Electrolux. Oskar Ekman var i Börsstudion och pratade om att det här var en av hans liksom, favorit-trading-aktier. Inte för att det var ett så bra bolag eller för att alla vill köpa spisar i USA just nu, utan för att den liksom gick i trender. Det tyckte jag var intressant. Den var uppe på, jag tror det var 110 i januari innan den liksom föll ner till 50. Och nu har den på något sätt haft lite vind i ryggen. Jag har ingen stark åsikt om Lux annat än att det är skuldsatt och problematiskt, men kul. Ja. Något annat som är kul är ju Europas comeback. Alltså det är väldigt många som är väldigt optimistiska vad gäller Europa och Europas börser. Jag sa att Reuters kom med en enkät där de hade tillfrågat en massa olika analytiker och förvaltare om vad de tror om Europa det kommande året, och då landar man i plus 11% nästa år. Och det är väl ungefär där vi är i år. Men då kan man säga, ja, men USA har ju gått mycket bättre. Ja, men räkna om det här i dollar. Men Mark Hiley som vi lyssnade på tidigare var inne på samma sak i vårt samtal. Han sa att mycket kapital flödade från USA till Europa. Vi har pratat om det tidigare och det kommer ju liksom av sig lite grann. Men det verkar som att man vi har trott på fastigheter, vi har trott på hälsovård, vi tror på att liksom Europa ska utklassa USA. Nu har vi fått hälsovård i alla fall. Vi har inte fått fastigheter och vi har inte fått Europa som utklassar USA. Nej, och vi har ju pratat om att det borde komma en uppstuds, har jag lärt mig att det heter, inte rekyl, för rekyl är tillbaka, men en uppstuds i fastighetsbranschen. Samtidigt måste jag säga att anekdotiskt så pratade jag med en kompis som jobbar på ett bolag utanför Stockholm som skulle omförhandla sin hyra, och det var inga som helst problem att få den sänkt. Fascinerande. Det säger någonting. Ja. Det säger någonting. Vi hade rätt om hälsovård i alla fall, och vi får trumma på den trumman och inte trumma på det där vi hade fel. Exakt. Fel. Därför kommer det vända imorgon. Jag hade ångest förra gången. Vi spelade in den här podden. Vi spelade in på torsdagar. Vi spelade in i torsdags. Yep. Då hade Nvidia kommit med rapport. Allt såg bra ut. Vi sa nu är det faran över för AI. Och sen vände ju Nvidia ner liksom torsdag kväll, och då tänkte jag kommer bli nerringd av folk som säger vilka idioter vi är, för de lyssnar på fredagen. Och det var liksom full AI-oro. Alltså jag känner ju dig sedan ett tag tillbaka, och jag kände ångesten genom dina sms med mig om att men, nu har vi varit så himla optimistiska, och det var chipsfesten kallade vi det och allt det var. Och nu vänder allting ner. Och Henrik, har du sett vad som händer i USA? Men sen vänder det upp igen. När vi spelar in det här är allt fina fisken igen. Det beror ju väldigt mycket på synen på Federal Reserve. Jag tror att det beror på att man köper dippen helt enkelt, och inga nedgångar blir så långvariga. Men att bilden av Fed kommer ju att ändras av den här lilla nedgången verkar räckt för att Fed plötsligt tycker att de ska sänka. Vi snackade om det i Börslunch häromdagen. Jag tänkte vi ska lyssna på ett kort resonemang från Amanda Sundström apropå Fed-chefens tankar om att köra i dimma. Jag tycker att den här analogin då som Powell sa, att vad gör du om du kör i dimma, du saktar ner. Det tycker jag hade hållit bättre om det var så att man hade gasat väldigt mycket nu. Men nu ligger man på en hög styrränta och bromsar ekonomin. Och det man är rädd för att man ska åstadkomma här är ju, visserligen inflationsbilden är den ena delen, men den andra delen är arbetsmarknaden. Och risken är att man bromsar för hårt just nu och skapar större risker än man behöver. Alltså bättre sänka räntan om det är dålig sikt. Vad tycker du? Borde Fed sänka? Alltså, jag vacklar. Kanske är det så att man borde göra det för att ekonomin går risigt. Det går inte så himla risigt, men visst, man kan diskutera det. Men det stämmer. Alltså, jag vet inte. De indikatorer som jag följer pekar verkligen nedåt. Alltså om vi tittar liksom på Om vi tittar på detaljhandel, tittar på consumer confidence, tittar på business confidence.
det är inget drag i den där ekonomin just nu. Det är inget bredare drag. Samtidigt, det är ett enbent i nej, drag, inte så mycket mer. Mycket bra formulerat, precis så. Det är ett AI-drag och det kanske är det som kan lyfta allting. Men tittar vi på de traditionella indikatorerna så går det faktiskt ganska risigt. Och sen har vi, och det skulle ju tyda på räntesänkning såklart. Sen är det ju bara det att inflationstrenden är inte nedåt. Nej, och jag förstår inte hur den ska vara det när man har en sån fullt blås ekonomi som man har. Nej. Men den kommer att gå ner. Eller ingen bryr sig. Nej, det kanske är så att ingen bryr sig. Men det är fascinerande att inflationen inte har vikt ner än. Den har ju vikt ner. Och den var ju på 10%, eller vad var den? Tvåsiffrig. Ja, okej. Ja. Jo. Men visst, det är sant. Inflation går i alla fall i försvarsfonder. Alla startar försvarsfonder och alla startar nu också småbolagsfonder. Gaia, våra vänner Matilda och Helene var tidiga aktieansvar, har en småbolagsfond. TIN-fonder som vi nämnde nyss är på väg med en. Alkur verkar vara på gång enligt vad jag har hört på Rish med flera stycken snart. Och Proteana också en som går rätt bra. Jag tror Clients också har något liknande. Lite försvar förstår man ju, för det är en hås. Alla vill in i försvar. Och då startar storbankerna försvarsfonder och då kanske, precis som ETF och krypto, på något sätt så har krypto liksom kommit av sig lite i den här oron lagom till att det blir reglerat och de breda folkmassorna kommer in. Ja. Och min nästa spaning som det här ska leda till, får jag fortsätta? Nej, jag tycker också det är väldigt intressant det här med att det startar så många småbolagsfonder nu eftersom det har gått så fruktansvärt dåligt. Fast det är ju bättre. Och det skulle ju tyda på att det är jättebra läge att starta det här nu. Ja. Och med lite tur så får vi en rejäl uppgång i småbolagen. Men vi har pratat om det länge och det skulle ju tyda på att det kommer nu. Ja, om inte någonting har förändrats. Börsen har blivit mer enbent också i det att man väljer storbolagen. Storbolagen är de som kan investera i AI och möta framtida utmaningar och det är inte småbolagens tur imorgon heller. Och många har blivit väldigt brända. Vi har ju pratat om ett par exempel här i podden idag. Det finns ju massor med exempel på fina bolag med bra affärsidéer men där aktiekursen fullständigt har kollapsat. Och rätt eller fel, men många har blivit brända tror jag. Det är en utmaning med småbolagsförvaltning att du får sådana enorma slag. Du måste ha en koncentrerad portfölj om du ska ha din egen prägel på den. Och så kan du då åka på, trots att du är en hel, ren och nykter förvaltare så kan du ha ett bolag som sus i portföljen. Och det har ju många smarta. Eller Harvey, bastufavoriten som åkte ner rejält för något kvartal sedan. Det är ju... Och även Intellego är väl ett bra exempel på bolag där många småsparare har bränt sig. Ja, men det har vi pratat om. Om detta blir väldigt konstigt så beror det på att vi hade lite tekniskt missöde och kommer tillbaka med Intellego. Det får gå som det går med Intellego. Utredningar, EKN, polisanmäler är inget vidare bra i alla fall. Stök och bök. Vi har fått kritik, du och jag. Igen. Ja. 2 läsare som mejlar in och säger att de tycker att det är... Läsare av podden? Eller läsare av... Förlåt, lyssnare, tittare. Som gnäller om vår... eller upprörda över vår rubrik i förra avsnittet där vi pratade om chipsfest. Just det. Menar att det är viktigt att man håller isär dator... Gabriel måste sluta säga datorchips och jag ska sluta säga chips. Och jag säger ju datorchips för att man inte ska tänka och blanda ihop det med potatischips. Nej, exakt. Vet du vad potatischips heter på norska? Det heter chips, men det finns också ett annat namn. Nej. Rätt svar är potätguld. Aha, eller potätguld. Okej. Ganska fint, men fortsätt. Nej, det var bara det. Det var otroligt sympatiska mejl, bland annat från en... Han ändrade ju sig sen. Han tyckte det var förvånande över att du svarade så trevligt. Och sen sa han, jag säger chips då. Ja, jag tyckte också det. Det slutade väldigt, väldigt trevligt. Och det började också trevligt. Men vi kan väl konkludera att vi fortsätter att säga chips. Men egentligen heter det chip, ingenting annat. Exakt. Vet du vad potatis heter på danska? Ja, det vet jag. Jag har faktiskt bott 3 år i Danmark. Kartoffel. Det är rätt, kartoffler. Och vet du vad rullskridskor heter på danska?
Rulleskojte! Gör det verkligen det? Ja, det tror jag. Okay. Det tror jag. Vår producent Martin Hansson berättade att vi har, eller inte att vi, utan att Lidl har finskt tema just nu. Familjen Hansson har därmed ätit lakritsyoghurt till frukost från Valio och hela familjen har tvagats i något som heter kärschampo som kommer från de finska skogarna. Visste du det? Nej, men lakritsyoghurt? Ja, lakritsyoghurt. Det skulle jag vilja ha. Det är säkert jättegott. Det är jätteäckligt. Lakrits är äckligt. Nej, jag älskar det. Nej, men nu får du sluta. Säljer de vodka också? Sådär, det är så här bittert. Jag förstår inte varför vem lurade i svenska och finska folken att de skulle äta lakrits? Det är asäckligt. Objektivt. Nej. Och det finns väldigt mycket fin lakrits som vi säger i Skåne. Stötte på en lakritsfabrikör för någon månad sedan. En skånsk sådan. Det finns verkligen fin lakrits där ute. Min exfru bytte däck på bilen till vinterdäck och de ville bara ha betalt i kontanter i garaget. Aha. Hur skulle du hanterat en sån situation? Ja, det är ju komplicerat i Sverige. Det var länge sedan man hade någon kontant, någon sedel i Sverige. Jag tycker det skickar ut apropå Interlego, skickar ut underliga signaler kring redovisning och skattebetalningsvilja hos entreprenören i fråga. Men vad vet jag, det kanske är dyrt med kortavgifter också. Ja, det är det väl. Men jag tycker nog att hon ska byta leverantör av den tjänsten. Byta leverantör, ja. Apropå byta leverantör då. Robin Hood är ju liksom USAs Avanza på steroider, gamifierat, lätt använt mäkleri som förknippas med GameStop-eran. De ska nu gå in i den populära prediktionsmarknaden, alltså möjligheten att slå vad på precis vad som helst. Har ju fått en enorm uppsving med hjälp av tjänsten. Nu står det still plötsligt. Polymarket? Ja, just det. Ja, precis. Men du har rätt. Polymarket. Ja, Polymarket. Och nu ska då Robin Hood också börja med en sån tjänst där du kan slå vad om allting. Du kan slå vad om Henrik Mittelmans grad av solbränna inför kommande episod, eller hur den brittiska statsbudgeten ska tas emot, eller om vi ska få en ny Fed-chef och så vidare. Om det här är dåligt för bettingbolagen när alla ska börja med betting på de här liksom odds-sättningssajterna. Intressant ändå och kul med odds, tycker jag. Ja, och spännande spaning också där kring betting och sådär. Jag hör från nära och kära, lite yngre sådana, att den yngre generationen är otroligt bettingbenägen. Alltså man kollar inte på någon idrottsmatch utan att betta. Och det är fascinerande och det sprider sig alltså till politik och det är väl inte så konstigt om vi är intresserade av börsen som är en enda stor bettingövning. Håller helt på med. Något sätt... Kan man betta om liksom, kommer vi att få lyssna på och titta på Börssurr avsnitt 1000? Ja, men det kan du skriva upp, Henrik. Jag kan sätta 100 spänn rakt emot. Fast å andra sidan, vilket avsnitt är det här? Det här är avsnitt 76. Vi har gjort mer än 1000. Vi gjorde 1000 avsnitt av Börslunch när vi la ner programmet 2020 i början av året. Ja. Och sen dess... Men ska vi bestämma det? Eller? Vi kör till avsnitt 1000 och sen... Ja, men sen är vi väl trötta på varandra. Och tror inte. Det är sant. Ja, men kanske. Vi fick ett sms från vår chefredaktör som var lite tveksam kring vår ambition att vi skulle sända på juldagen och nyårsdagen. Ja, men jag tror att men han uppskattade vår ambition. Det är klart att vi ska sända alla fredagar. Frågan är hur långt innan vi måste förproducera för att någon... För tomtenissarna är så upptagna med att slå in paket så de kan inte klippa podden när räven raskar över isen. Så är det. Du, jag noterar att Fredrik Lundberg som blev intervjuad i efn.se är ganska optimistisk vad gäller börsen. Jag tyckte det var intressant. Men är han inte alltid en försiktig general. Ja, han är försiktig. Han är försiktig, men han säger liksom att när det gäller värdeutvecklingen så har vi passerat botten och vi kommer nog att få se någon dragning uppåt i takt med att ekonomin förbättras under nästa år, säger han. Sen träffade jag en intressant person i Göteborg förra veckan som menade att vi ska titta på inte bara kökstillverkare och sådär, utan titta på alla attiraljer runt kök. Börjar man se ett större intresse där för liksom, jag vet inte, vad är det man köper till ett kök? Alltså en duk och sånt.
Ja, du köper ju kastruller och glas och du betalar, ju mer du tjänar desto dyrare saker köper du, och jag tror att det är en otroligt status förknippad. Samtidigt som i alla fall i USA så lagar man ju mat mer och mer sällan. Man köper allting tillagat och färdigt, i alla fall i storstan. Men man ska ha fina stora kök och gärna 2 ugnar. Ja, exakt så. Och till och med jag lagar ju mat regelbundet, men just idag på taxsägelsedagen skulle jag behöva 2 ugnar, för kalkonen fyller hela den ena och den andra har jag inte. Jag förstår. Och då vill du laga pumpapajen i den andra, eller den så kallade dressingen, eller stuffing som det också heter, där, som är en slags majsbröd i kycklingbuljong med selleri. Min dotter som lyssnar på Börssurr lite då och då, du borde komma över, det kommer bli jättegott. Ja, men det kan jag kanske göra. Ja, du är i Frankrike och det äter klockan 6. Jag är en mobil person. Vad säger din dotter? Som är en oregelbunden lyssnare av Börssurr. Men hon tycker att vi ska ha med sånt här tugg om kalkoner och spännande grejer i vår vardag. Ja, men jag håller inte helt med. Det är svårt att hitta kalkon. Man får gå till flera affärer och leta. Och det var väl ingen jätteintressant reflektion kanske. Ja, det var otroligt intressant. Jag går vidare med börsen och tänker på Carl Bennet, som också var optimistisk i en annan intervju. Tecken på att konjunkturen vänder. Mina bolag är inte så mycket åt konsumenthållet, men jag ser att bygg har fått lite bättre orderingång och så tycker jag med sig ljusningar i Tyskland. Även om det fortfarande är svagt i England. Jag har en reflektion. Rökos vd jobbade med Carl Bennet länge innan han fick sparken. Fredrik Karlsson heter han. Jag intervjuade honom i samband med börsnoteringen. Röko är för övrigt en börsnotering som inte har gått så bra. Jag tror att den handlar strax under noteringskursen just nu. Men kan man verkligen säga att han fick sparken? Var det inte det att han var missnöjd med att få 1 miljard i lön eller någonting? Ja, han hade en otroligt hög lön. Han hade en av Stockholmsbörsens högsta löner och sa upp sig efter en löneförhöjning, så var det absolut. Löneförhandling. Exakt. Det ska jag också göra om någon säger till mig, men nu Henrik, nu får du bara 80 miljoner om året. Då går jag ut därifrån. Jag tror inte att det var 80. För visst var det något sånt där? Det var något helt galet. 24 kanske, jag minns inte, jag gissar. Men jag tror i och för sig att det var så att han skulle få en sänkning, även om det förstås var många miljoner, även om det var 10-tals miljoner, så tror jag att det var en sänkning som låg bakom missnöjet. Men vad vet jag? Och det kanske man kanske ska sluta när man får lönesänkningar, då kanske det är dags att gå vidare. Jag vet faktiskt inte. Men det han sa till mig då var att Carl Bennet alltid var väldigt fullinvesterad, och han påtalade att risken är liksom större att ta bort pengar från börsen, för då missar man nästa studs och nästa uppgång. Så han var mer orolig för att ha pengarna utanför börsen än vad han var orolig för att ha den på. Vilket jag tror, det är ju inte så jag lever. Jag lever ju tvärtom. Men så går det ju som det går för mig också. Så jag tror att man ska göra som Carl Bennet. Men det blir lite som han överborgmästaren i London. Exakt. Som vi har pratat om. Som vi tycker att man ska komma med en konsumentvarning för de stackarna som inte har tillräckligt mycket på börsen. Rätt svag data från London överlag. När vi pratade sist var jag på väg till London, som jag sagt. Detaljhandeln kom sedan in svagt. I oktober sjönk den, stora underskott för staten och PMI på 7 månaders lägsta. Liksom ganska bäddat för katastrof när Rachel Reeves, finansministern, skulle presentera sin budget på onsdagens, efter lunch på onsdagen. Det här var liksom den gångna veckans stora bomb. Och som alltid när man liksom laddar inför en stor bomb så blir det ju ingenting. Jag tror att brittiska räntor faktiskt kom ner lite grann på beskedet. Det här var inte alls någon katastrof. Komma ihåg tidigare finansminister i Storbritannien som liksom sänkte hela landets ekonomi under en budgetpresentation. Vilket var väldigt dramatiskt. Så blev det ju inte den här gången. Det blev ju lite skattehöjningar däremot. Ganska marginella skattehöjningar ska man väl säga för de allra flesta britter. Britter betalar ganska lite i skatt skulle jag säga. Däremot kommer fastighetsskatten nog att justeras upp, och UBS skrev i ett morgonbrev i morse att det här nog är en trend som vi kommer se mer av i flera länder i världen. Och de länder som folk flyr från brukar det gå illa för. De länder som ser en riktig brain drain går det risigt för. England har ju under lång tid attraherat otroligt smarta människor. Mycket kapital och mycket kunskap. Och nu är det precis tvärtom. De flyr till länder som har lite mer gynnsamma villkor.
Jag tror att skatt är en del av det här, men jag tror att Englands Brexit-haveri och hela Rysslands, att Londongrad-företeelsen, att varenda rysk miljardär skulle lockas till London till varje pris. Ja. Jag tror att det finns andra faktorer också, så vi behöver inte gå in i den här klassiska höger-vänster-träsket som vi hamnar i hela tiden. Henrik vill ha sänkta skatter, Mellqvist vill ha höjda. Exakt, vad var det någon tittare kallade dig för Rish-vänster? Rish-vänster tyckte jag var fint sagt. Det var jättefint sagt. Du, en som jag tycker är cool och som jag litar mycket på, det är Alfa Lavals vd. Han säger i en intervju till EFN att han tycker att när Alfa Lavals energidivisionschef informerade om att bolaget för en dialog med alla hyperscalers, så gick det ett sus på Alfa Lavals kapitalmarknadsdag. Men vdn Tom Eriksson tonade ner entusiasmen och varnar för flaskhalsar i datacenterutbyggnaden. Jag tycker det är lite befriande med någon som inte bara kränger. Oh ja, och en nykter realist är det vi behöver när AI-bubblan har spruckit. Väldigt bra, men lite så. Väldigt roligt skrivet av Ellen också, ska jag säga. Ja. Ska fortsätta läsa. Jag har några London-spaningar till. En var att man har betalat tydligen 200 miljoner pund för en covid-utredning som kom fram till att det var dumt att låsa in varenda britt under corona-epidemin. Och slutsatsen var att det kanske man inte hade behövt lägga ner 200 miljoner pund för att komma fram till... Nej, exakt. Men hoppas vi har lärt oss någonting inför nästa pandemi. Ja, men Sverige hade ju faktiskt rätt. Ja, jag vet. Det visar ju alla undersökningar och tittar vi på överdödlighet och allt det där. Men frågan är, har vi lärt oss någonting? Eller är det liksom en instinkt i politiken att man måste agera, just do it istället för just don't? I det korta så belönas man ju för handlingskraft. Det är samma sak på börsen, tycker jag. Man vill se handlingskraft från politiker. Man vill inte, det var ju väldigt impopulärt även bland många svenskar att Sverige gjorde så lite. Man vill se någon som gör någonting kraftigt och dramatiskt och träder in. Det är ju liksom genetiskt premierat på något sätt. Man gillar teatern och skådespelet fast det är helt värdelöst. Och på börsen är det likadant. Därför gör börsbolagen en massa onödiga förvärv hela tiden för att de vill växa och vara liksom ihågkomna för någonting. Istället, ingen vill liksom skruva och vara lite detaljförbättrande bara gradvis. Men det är ju det man ska vara, det är det som är bäst. Ja. Det blir lite här en hyllning till Tom Eriksson. Det skulle vara kul om han kunde gästa podden också förut. Tycker jag också. Hyllning till tråkigt förbättringsarbete i både politik och näringsliv. Och så kan, om man vill ha roligt, ha roligt kan man lyssna på någon trevlig podd istället. Till exempel Börsor med Mittelman och Mellqvist. Det kan man göra. Jag läser i Omni att Essitys vd säger: jag tycker inte vi är en tråkig aktie. Men det tycker Henrik Mittelman. Hon borde komma till vår podd och berätta om bolaget. Hon har ju faktiskt också slagit till med ett förvärv och gjort ett visst förändringsarbete i Essity. Ja, hur går och nu det? ska de också ha en AI Excellence, Center of Excellence. Danta. Äntligen. Äntligen, ja. Det bor färre människor i Paris. Befolkningstrenden i den franska huvudstaden är negativ. Drivs av höga priser, att det inte byggs så mycket och att det är så lönsamt att hyra ut saker på Airbnb och liknande tjänster. Dessutom görs en hel del bostadsfastigheter om till kontor tydligen. Det här läste jag ett mejl från Apollo. Du som är i Frankrike kan ju reflektera över detta. Tråkigt om storstäderna urholkas. Ja. Samtidigt har vi väl inte riktigt sett den trenden. Det var ju många som tänkte sig att det kommer att bli en lite tråkigt eller ett avslut på den tidigare väldigt starka urbaniseringstrenden. Men det har vi ju inte sett i världen. Nej. Utan folk tycker fortfarande om att bo i stora städer. Men det var väl också njuter av den. Det var väl också en coronaspaning som kom av sig på något sätt. Att ingen skulle vilja bo i stan längre. Nej. Alla skulle bli liksom Ulf Lundell och bo på Österlen och odla skägg. Och sen fattade alla hur tråkigt det var att inte bo i stan. Ja, exakt. Och så kommer man hem till Rish istället. Du, blanka profilen Michael Burry har ju verkligen fått mycket uppmärksamhet, får man ju säga. Nu ska han ägna sin fulla uppmärksamhet åt att blogga på Substack. Är det sant? Vad roligt.
Ja. Jag Man kan följa honom för 370 kronor i månaden. Det är lite sunkigt. Varför inte göra gratis offentligt finansierad, privatfinansierad public service som vi på EFN gör? Jo. Men jag tycker annars att bra journalistik ska också kunna kosta. Ja, det tycker jag även i och för sig gratis också. är gott. Men jag kan tycka att Michael Burry är en individ som inte behöver prenumerantintäkterna. Jag kan respektera att han vill ha fåfängan, kärleken, uppmärksamheten eller den intellektuella debatten. Men behöver han Gabriel Mellqvists 370 kronor? Ja, men vi vet ju inte. Jag tycker erfarenheten är att det finns väldigt många välbärgade människor som har en extremt stor balansräkning. Och de har liksom, man har massor med tillgångar hit och dit och man har tjänat bra med pengar. Men sen är det den där yachten som ska ligga i Cannes. Och man har slutat att åka kollektivt liksom. När en människa blir rik eller föds rik så slutar hon bry sig om samhället, om hur vi ska få vården och skolan att fungera. Hon bryr sig bara om att samla så mycket pengar på hög som hon bara kan innan hon dör. Märkligt fenomen. Mm. Vem har skrivit detta tror du? Karl Marx? Richard Engels? Nej, Sebastian Siemiatkowski. Klarnas vd. Faktiskt. Jag förstår. Han skrev det på X. Han gillar ju att debattera på X och lite som Michael Burry tänkte jag. Tar inte betalt för sina inlägg och har väldigt mycket starka åsikter om allt ifrån Dagens Industris Martin Rex till media i stort till hur rika människor beter sig med sina pengar. Ändå väldigt intressant. I början har jag tyckt att det var konstigt att han la så mycket tid, det gör ju Elon Musk också, på att debattera på liksom X. Ja, det får man säga. Samtidigt är det lite trevligt med även rika människor som ger sig in i samhällsdebatten och vevar runt. Ja. Han vevar runt på X. Jag är lite trött på X. Jag tycker det är så dålig ton. Det är så mycket skrik liksom. Men däremot så har jag hängt en del på Instagram under den senaste veckan. Jag har själv aldrig lagt ut någonting vad jag vet på Instagram och har inte någon ambition att göra det. Men jag följer naturligtvis lite spännande människor och sådär. Det är intressant att se hur algoritmen guidar en in mot precis det man är intresserad av. Igår kväll så kom jag in på Instagram och självklart så är det mycket EFN, för jag har ju likat EFN-grejer på Insta. Och sen kommer liksom någon Eric Clapton-konsert och sen är det massor med Ronald Reagan-skämt. Och sen kommer tennisklipp. Men det är min kartläggning alltså. Ja, det här är jättebra content, Henrik. Precis vad din dotter vill ha. Henrik Mitterman lägger 20 minuter på Instagram och berättar om sin upplevelse. Nej, nu tar vi snart helg. Snart, men jag ska spela en film för dig till innan vi bryter. Men jag tycker Instagram är fruktansvärt. Det handlar ju bara om att göra människor avundsjuka. Jag går aldrig in där. Tycker det är pest och pyton. Ja, men människor som liksom, jag är trött på alla selfies, men det tror jag är lite ute. Men jag tycker det är jättekul att få upp de här klippen om liksom Ronald Reagans skämt och sådär. Det tycker jag det är mumma. Men fast det är ju inte så att jag inte får upp dem på X heller. Men visst, okay. Han var ju väldigt rolig. Jag ska otroligt kul. Jag ska läsa lite mer av Sebastians inlaga, för jag tyckte ändå det var lite intressant. Det sorgliga nu är att vi har ett samhälle som är otroligt mycket rikare än för 40 år sedan och ändå är skolan och vården trasiga. Men det är bristen på ledarskap att man inte sätter tydliga krav och vågar stå upp och förändra och förbättra. Tyckte jag, det var alltså vilket dravel! Inte så bra, fortsätt. Men vadå? Världen har ju blivit så otroligt mycket rikare. Det där är så historielöst. Men han säger ju att... Skulle du vilja gå in... Alltså, han säger ju att världen... på den svenska skolan. Jag menar, gå till min liksom, gymnasieskola eller högstadieskola för 30-40 år sedan. Det var ju skit i jämförelse med det vi ser nu. Och vården, tänk så mycket bättre allting har blivit. Jag vet inte, om du säger det så tror jag det. Ja, men vadå, det är ju bara att titta på, om vi nu ska vara lite ekonomistiska här, titta bara på BNP per capita, vi var ju jättefattiga på den tiden. Ja, men han säger ju, liksom, men du kanske hörde fel, han säger ändå att vi har ett samhälle som är otroligt mycket rikare än för 40 år sedan, men ändå är skolan och vården men sen trasiga. börjar han gnälla om annat. Ja. Bra, om du säger att vården är bra... Jag säger inte att den är bra, jag säger bara att jag tycker att nostalgi funkar. För saker och ting har blivit så otroligt mycket bättre de senaste 30-40 åren. Alltså otroligt mycket bättre. Ska jag säga det en gång till på skånska? Otroligt! Otroligt? Ja.
Ett problem är att de här apparna som du är inne och snuskar runt på Instagram, de förstärker ju bara algoritmer för starka åsikter, inte för det vi i börsor söker, det här gradvisa förbättrandet. Det gör ju att folk är arga hela tiden, och vi i investeringsmedia har ju varit väldigt arga på Northvolt och de gröna fadäserna och klavertrampen. Jag tänkte vi ska avsluta dagens diskussion med att lyssna på Jörgen Olsson av alla människor. Han är vd för Viscaria, ett gruvförhoppningsbolag som ska bryta koppar i norra Sverige. Vi önskar honom ett varmt lycka till med det. Men han var med i FN Råvaror i måndags och förde väldigt intressanta resonemang om lite ditten och datten. Ett var just misslyckade miljöinvesteringar. Jag tycker emellertid att riskaversionen som inträffades i våras, jag tycker den är lite olycklig och framförallt tycker jag den är orättvis. Det riktades ju en enorm kritik mot första till fjärde AP-fonden och AMF för förlorade pengar i Northvolt. Men det är ju ingen som har pratat om första till fjärde AP-fondens AMFs fantastiska förvaltningsresultat bara de sista 15 åren. Det är helt otroligt. Vi är så bortskämda i Sverige med att ha ett pensionsförvaltningssystem som är så befriat från all form av korruption, befriat från all form av överuttag av löner och bonusar. Absolut att vi förvaltar bra betalt och så vidare, men vi är så bortskämda. De fungerar så fantastiskt bra. Och så för en liten förlustfläck. Alltså 5,8 miljarder var det totala beloppet som första till fjärde plus AMF förlorade i förhållande till deras förvaltningsresultat. Det är både en skam och hyckleri att det blir sån kritik mot de förvaltarorganisationerna. De är fantastiskt duktiga, alla de 5. Jag tycker det är olyckligt. Ensidig debatt. Man måste förlora pengar för att tjäna pengar. Vad säger du om det, Henrik? Jag håller helt med. AP-fonderna har gjort det bra. De har varit ganska tråkiga på ett bra sätt. Och jag tycker när man håller på med investeringar så är det osexiga, det attraktiva. Alltså man ska vara mer konservativ, man ska sprida sina risker. AP-fonderna har gjort det på ett väldigt bra sätt. Vi som framtida pensionärer ska vara tacksamma och glada för detta. Sen måste man ju ta lite risk. Och här trampar de väl fel. Men jag menar, om man aldrig trampar fel så kommer man ju aldrig trampa rätt. Man måste förlora pengar för att kunna tjäna pengar. Och det bästa sättet att förlora pengar är att lyssna på Gabriel Mellqvist och Henrik Mitterman i Börssör. Ja. Så då stänger vi av. Nu tar vi helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.